Klart. Ett. Två. Kör! Så att ni har gått i lopp nummer 8, V5s avslutning, V3s tredje avdelning. Där öppnar nummer 3 Jack Nalan. Bra, här kommer nummer 4 Lovat Futura. Och öppnar ännu snabbare och tar hand om befälet. Nummer 4 Lovat Futura. Markförlust har haft för 15 Nuclear Kronos och nummer 8 Silpinge Igor. Inledningen fram i andra spår som första häst, nummer 2 Orange Sand. Ut i tredje spår där hänger 7 Marengo BMW som tar sig ner i tredje par utvändigt i spåren. Då istället nummer 10 Dynamite Sun, galopp för nummer 11 Symbiote. Det är nummer 2 Orange Sand som kommer fram till Lovat Futura som börjar 500 meter på en 20 blankt. Längre ner på innerspår nummer 1 Weather Radar. Som bakom sig har 5 Mistlens Studersand. Så ser det ut där framme, Lovat Futura tillsammans med 2 Orange Sand. Diskvalificerad nummer 15, Nuclear Kronos, Fredrik Persson. Kommer här sida vid sida, Lovat Futura. Nu kommer angreppet nerifrån kön ifrån nummer 14, Look Here, som förbättrar sig snabbt via tredje spår. När det är dags för 1000 meter för Lovat Futuras del som kommer till varvet där på kilometertiden är 19. I andra spår som tvåa då istället nummer 5 Mistlens Sudesand. Tredje utvändigt har det blivit för 14 Look Here. I spåren hänger nummer 7 Marengo BMW. Fjärde par invändigt till 12 High Flying. Sedan följer där i dennes rygg nummer 13 Prince on Fire. 10 Dynamite Sand. Ska ut här på den sista bottenlångsidan. Det är nummer 4 Lovat Futura som leder loppet med utvändiga 2 Orange Sand, Mistlens Sudesand i andra spår som tvåa. Där finns sedan i dennes rygg Look Here, 12 High Flying är i fjärde par utvändigt. 600 meter kvar här för invändiga och ledande nummer 4 Lovat Futura som har halvvarvet kvar till mål när attacken kommer från 5 Mistlens Sudesand. Som är på väg att runda fram utvändigt 4 Lovat Futura i spåren provar också bland annat nummer 14 Look Here. Lovat Futura har åkt klart för dagen, ser ut som när Mistlens Sudersand är på väg att ta över ledningen. Och är på väg in på upploppet, får då över sig direkt här Look Here. Upploppsdags här då, när vi svänger in på upploppet så är det Look Here som har gått fram och kopplat greppen. Luckan har kommit för nummer 3, Jack Nalan också mellan hästar. Inne på upploppet så är det en klar ledning här i andra spår för nummer 14, Look Here, som kommer att vinna för Kim Eriksson säsongens sista lopp. Nummer 14, Look Here! Diskvalificerad nummer 2, Orange Sand, Lars Högström. Diskvalificerad nummer 11, Simbi Viol, Julia Olofsson. We'll be right back.
Resultat lopp 8, V5s femte avdelning. Här segrar program nummer 14, Lucky Hero Kim Eriksson på tiden 1.17,2. På andra plats nummer 12 High Flying Anton Knutsson och trea nummer 3 Jack Nalan Greger Fajesson och då blir ordningsföljd mål 14-12-3. Lucky Hero är uppförd av Jan Solström, Karlsson och Karlsson. Det är Irene Svanhall som äger och tränar Lucky Hero i sulken. Kim Eriksson och då lämnar med till Johan Svensson och så får vi höra vad Kim säger om segern med nummer 14 Lucky Hero. Grattis. Tack så jättemycket. Hur var det att köra Lucky Hero idag? Släpp. Det var bra. Han är en häst som jag har kört många gånger och många gånger så har det inte slutat med segern, men några gånger har det gjort det Det är alltid kul att köra åt Mats och Irene för det, ja, jag har väldigt kära minnen med dem och kul att få runda av året på Kalmar med en sån häst. Ja, vad säger de resan fram till seger? Du hittar lite bra positioner. Ja, precis. Det var ju rätt så vettigt under vägen ändå och han blir lite seg som man brukar bli under vägen. Men sen biter han i igen och så biter det jättebra. Har du speciellt minne här från Kalmar under 2018? På faktiskt så här på rakarm. Det är väl när man punkterar ett loppet med Lucky Hero så här på rakarm. Jag menar det. Grattis! Tack! Resultat lopp 8. Här sigrar nummer 14 Lucky Hero på tiden 17,2. På andra plats nummer 12 High Flying och 3 nummer 3 Jack.